Då där, det var en sak jag ville berätta för er idag. Det skedde nyligen en sprängning av en lägenhet i Göteborg. Där i Göteborg, det var en man som sprängde en lägenhet helt och hållet. Det var en stor del av ett hus som blev förstört. Det var ju ett tag sedan i alla fall. Men den här mannen hette i alla fall Erik Rabies Vispgrädsson. Och han har ofta något i ansiktet. Det ser ut som att han har vispgrädde i ansiktet. Men det är det inte. Det är något helt annat. Hans namn säger vad det är. Hans mellannamn. Men han dränkte sig själv i en sjö. Och nu så brinner han i helvetet.